Det började för 2 år sedan när Emma Johansson gick i sexan. På forum som Ask, Instagram och Facebook började hon få anonyma elaka meddelanden. Sedan dess har det bara eskalerat. Alltså, från kränkningar att till exempel du är ful eller du är så äcklig, till att det är liksom rena hot att om du går till skolan idag så kommer jag liksom våldta dig, jag kommer döda dig, jag har kontakter som kan göra det här. Och ja, då blir man ju skiträdd. Medan vissa lärare har stöttat och försökt hjälpa Emma så har skolan inte kunnat stoppa mobbningen. Men det är inte bara där hon drabbas, trakasserierna följer henne överallt. De går ju liksom in i mitt privatliv. Jag kan ju inte gömma mig någonstans. För internet följer ju med mig hela tiden. Och jag vet ju inte om jag ska ta det seriöst eller inte. För jag vet ju inte vad de har liksom. Hon provade att lämna några av forumen. Men det gick inte att komma undan. Ja, från första början så tyckte man ju lite grann sådär. Att men ta bort de här sidorna. Men det finns ju sidor överallt. Och du kan ju inte avskärma det från samhället som det är idag. Till slut polisanmälde Emma trakasserierna. Näthat faller under flera olika brott som förtal och förolämpning, olaga hot och ofredande. Och de senaste åren har polisanmälningarna ökat och polisen bekräftar att näthatet fortsätter att växa. Alltså det är jättevanligt. Ju mer information och kommunikation som flyttar ut på nätet, desto större blir det här problemet helt enkelt. Polisen har kritiserats för att få av näthatsbrotten klaras upp. Men de lovar att de ska bli bättre. Vi måste bli bättre och vi kan bli bättre. Och det jobbas ganska hårt med att jobba upp kompetens att hantera internetrelaterade brott. Polisen uppmanar alla som utsätts för näthat att anmäla. Och det är viktigt att spara skärmdumpar och all information om var och vem som ligger bakom. Hittills har polisen inte kunnat spåra någon av Emmas plågoandar. Samtidigt fortsätter hon att ta emot kränkningar varje dag. Hela min vardag liksom fallerar. Självförtroendet är på botten. Och man blir ju så här, man mår inte bra. Det går inte liksom.